Vi har ett ansvar för att försöka hjälpa till där det inte fungerar för att höja kvaliteten. Till exempel när det gäller sånt att alla får en möjlighet att komma ut i friska luften. Jag vet ju att ni har en jättebra lösning på här. Att man får bra mat. Och inte minst att det finns fler boenden för äldre. För tittar man lite framåt så är det ju så att vi kommer att ha väldigt många fler äldre framöver. Och då handlar det om att kommunerna ligger i fram, alltså tänker efter i förväg och ser till så att det finns boende i tillräcklig mängd för att kunna motsvara behovet om några år. Och att vi behöver fundera väldigt mycket på hur vi ordnar kvaliteten på bästa möjliga sätt framöver. Vet du, Göran, här i Lidköping har vi kristdemokrater faktiskt drivit den här frågan att maten ska vara tillagad vid boendena och inte ett stort centralkök. Så för oss här i Lidköping är det en jätteviktig fråga med maten för de äldre och för våra barn i skolorna också. Mm. Och det här är ju viktigt på flera olika sätt. Det är ju viktigt att vi får i oss näringsriktig mat, men det är ju också så att måltiden är mer än det. Måltiden är också ett sätt att umgås och betyder ju oerhört mycket. Inte minst på äldre dagar eller för den som är sjuk eller den som finns i skolan. Att man inte glömmer bort att det här spelar också en väldigt viktig social roll i samspelet mellan oss och människor. Precis. Du, Göran, vi har ju besökt här Breddegården idag. Mm. Och vad tycker du var det mest intressanta att möta här idag? Ja, jag tycker det är så otroligt givande att träffa personer som har en sån gedigen livserfarenhet som de har. Här träffar jag en kvinna som för några månader sedan fyllde 100 år. Och när hon berättar från sin barndom och alla de ställen hon har bott på så är det någonting som jag tycker är fantastiskt att få lyssna till. Men vi har också diskuterat om vad som fungerar och vad som skulle kunna göras bättre. Och det är ju naturligtvis det viktiga i rollen som politiker att bädda för att vi får en äldreomsorg, om vi pratar just äldreomsorg, som fungerar på bästa möjliga sätt och kan möta varje människas behov. För när man blir äldre så är det inte så att viljan att bestämma över sitt liv upphör, utan tvärtom så visar ju mätning efter mätning att äldre har väldigt starka önskemål om hur de vill inrätta sina liv. Och vår uppgift som politiker är ju att ge dem möjlighet att välja och att skapa en tillvaro som passar dem på absolut bästa sätt. Och här fick du ju med dig den undersökning som våra representanter i vård och omsorg har gjort, Maj Ader och Carina Karlsson, Bo för att leva. Och den frågan har vi jobbat mycket med här i Lidköping som kristdemokrater då, och drivit på väldigt mycket om att det ska utvecklas boende på olika sätt här i kommunen faktiskt. Ja, och detta är ju ofantligt viktigt förstås. Och vi vet ju att kraven kommer att öka framöver eftersom vi har en sån befolkningsutveckling som gör att allt fler av oss kommer att bli riktigt gamla och omsorgsbehovet kommer att öka. Samtidigt som vi ju vet att människor i regel vill bo kvar hemma så länge det överhuvudtaget är möjligt. Och då handlar det om att vi har bland annat en hemtjänst som fungerar. Du, sen mötte du Lars här också. Fantastiskt. Ja, Vintersportklubben. Ja, och det är ju otroligt spännande det här. Där man kan blanda insatser från ideell verksamhet med det som är omsorgen om våra äldre. Och jag tror att här finns något väldigt betydelsefullt som skapas i kontakten människa till människa, som inte den offentliga alltid förmår att leverera, men som människor som gör en frivillig insats erbjuder på ett sätt. Och han så berättade ju också själv om verksamheten och sa att han tror kanske att det här ger mer för de som kommer att hjälpa till än de som får hjälpen, för att det ger så mycket den här kontakten, och att få lyssna på berättelsen och livshistorier, det berikar. Tack så du har, Göran, och lycka till i fortsättningen i valrörelsen. Tusen tack, och detsamma. Tack. Ja.